Här har vi en ny telefon som jag har hittat. Som verkar faktiskt inte jätte hård och stabil. Så vi ska testa om det går att böja den bra. Okej? Ser du? Där. Väldigt böj. Vi kollar om vi går och böjer den på andra håll också. Abby. Simon, det är ju söndervisande och luffer. Det är ju hon som är jättebra på Marsipan. Ser du?